Gott nytt år ännu en gång och giveawayen jag körde över jul och nyår är nu över. Med produkter ifrån Precidus, Titleist, Black Clover, MXBGårds.se. Ja, du har koll på vilka, för er som har varit med i alla fall, ni har koll på vad det har varit som det har gällt och allt vad det nu är. Jag har inte fått grejerna från Titleist riktigt än och jag har dratt ut lite på att göra den här videon för att jag ville ha alla grejer framför mig. Men jag får freebasa den lite grann och jag tror om informationen från posten stämmer så kommer grejerna på måndag. Då kan jag också skicka iväg dem till er som vinner. Så jag ska dra 11, nu ska vi se. Förlåt, jag ska dra 10 stycken vinnare. Vi har totalt 10 priser. Vi har 5 stycken videolektioner. En Black Clover Caps, ett dussin Provet, ett dussin prototypbollar från Titleist. En Bob Wokersen Caps, jag har min hängandes här. Och även en optimal, en Precidus-plattform till någon av er. Så jag har 10 stycken priser att låta ut. Jag har här längst till vänster min random number generator. Jag har här en lista på de 199 personerna som är prenumeranter och som har gillat videon. Jag tror det var 2 personer som hade gillat videon men inte var prenumeranter. Och då är man inte med i utlåtningen den här gången. Och så har jag längst till höger min lista för de som har vunnit. Så jag kommer helt enkelt göra det här live. Jag kommer lotta ut vilka det nu är som har, eller snarare drar ett nummer, jag kollar i min lista och därefter hamnar man med på prisutdelningen. Är du en av de som har vunnit så är det ganska simpla grejer som gäller. Skicka mig ett mail på info@mxbgolf.se där jag också kommer vilja att du skickar mig en skärmdump på din profil på YouTube så att jag vet att du är du. Så att du, ja, kort och gott, antingen genom att man gör det genom datorn eller genom telefonen eller genom appen man tittar på eller vad det nu är. Och sen tar vi det vidare därifrån beroende på vilket pris du har vunnit. Så 10 priser, 199 personer, det borde innebära typ en chans på, usch, det borde jag kunna huvudkänna. Vi glömmer bort den delen, kanske klipper bort till och med. Så, vi börjar! Jag laddar om, jag har kollat så att den här funkar, så jag laddar om sidan så att den är helt. Vi börjar, minsta nummer 1, högsta nummer 199, quantity 1 och vi börjar med en videolektion och det är nummer 3 har vi Jesper Strömsten. Jag kommer också skriva handlerna någonstans på videon så att du ser också vem det är som har vunnit. Jag vet att det kan vara några roliga händelser också. Så att Jesper Strömsten, en videolektion. Videolektion nummer 2. Nummer 82, vi går ner. Rasmus Alin, grattis. Videolektion nummer 3. 140, vi går ner till 140. 13 burken. Där kommer första roliga handlet. En videolektion där. Jag har 2 videolektioner kvar. Vi kör nummer 128. Andreas Tammy. Vi har den sista videolektionen och den går till nummer 98. Där har vi Slix 1337. Som sagt. Det är tur att jag kan skriva det på skärmen också. Nästa pris är Black Clover Caps, eller huvudbonen från Black Clover. Jag har en av mina hängandes här, fruktansvärt sköna. Vi tar, återigen, kör vi nummer 15. Andreas Kullberg. Stort grattis. Vi har ett dussin provietor från Titleist. 152. Och där har vi ingen mindre än Simon Bengtsson. Stort grattis till Simon. Vi har ett dussin DC, eller förlåt, ett dussin prototypbollar från Titleist. Alltså en hel kartong med liknande den här. Ryktas om att det antingen är Proviet eller Proviet X. Vi får se. Vinnaren av dem är alltså nummer 17. Där har vi Davik 1. Och där kommer vi återigen till varför jag kommer skriva ner det här. Och vi har 2 saker kvar. En keps från Bob Wookie, eller förlåt, en keps signerad av Bob Wookie och så naturligtvis är den ifrån Titleist. Och vinnaren av den signerade kepan är nummer 88. Och där har vi Linus Nordgren. Stort grattis Linus! Och avslutningsvis det 10:e priset för den här gången, en Proceedus Platform 9-plattform. Vi kollar nummer 69 och där har vi Filip Salemyr.
Då är alla priser lottade. Stort grattis till alla er som har vunnit. Jag vill också riktigt stort tack till alla er som har varit med. Alla er som hjälpte till att gilla videon. Och berätta gärna för mig här. Undrar om du vill se mer av det här. Jag pratar mycket med mina partners. Så att vad jag vill ge tillbaka så mycket som möjligt till er i communityt. Så jag hoppas att vi har några roliga giveaways att se fram emot även 2019. I alla fall, fruktansvärt kul att så många har varit med. Stort tack för stödet. Jag hoppas att ni ser fram emot det nya året lika mycket som jag gör. Bara de nästa veckorna har vi många roliga videos på gång som jag tror du verkligen kommer tycka om. Återigen, stort grattis till alla er som har vunnit några av priserna. Ett stort tack till alla som har varit med. Till nästa gång, lycka till med träningen och kör hårt.